Lite tajt, men där står i alla fall priset Årets lag. Börjar från vänster, Caroline, känslorna och vinner till priset. Fantastiskt. Man får inte säga kanske, men skithäftigt. Vi är jätteglada. Glada över att få vara här och representera det fantastiska lag som vi var under OS. Och att vi får lov att ha en sån här äntligen, det känns riktigt skönt. Du får svära mycket du vill i Expressen TV, det är helt... Pia, var hamnar priset någonstans? Det är ju en fråga. Den är kanske svår att stycka upp i 2022 delar eller hur många ni var där nere? Nej, men ja, det skulle man faktiskt kunna göra, men det här hamnar på fotbollsförbundet, så man, när man kommer in så ser man vilka bra tjejer ni har. Och vi är, ska jag säga, för att det här priset är ju fantastiskt. Jag menar, de här tjejerna fixar en sån god miljö, generös miljö och gör varandra bra. Fantastiskt. Lotta, ni är fyra stycken på plats här ifrån landslaget. Saknar ni de andra? Ni är lite få. Ja, det gör vi. Vi saknar verkligen dem. Alltså, det är klart, man är så van vid att ha typ 18-19 till. Liksom. Så det kändes lite ovant att kliva upp vi tre, men de sitter ju på flyg till La Manga och vi ska joina imorgon. Liksom. Så att, vi fick gå på gala istället, så att vi ska inte klaga. Vi njuter av det. Låter ändå helt okej, men det känns då kanske som att festen blir rätt lugn, eller Lisa? Mm, ja, det blir det. Vi har träning imorgon och match om några dagar, så att det blir lugnt. Men något måste man väl fira en sån här grej? Ja, vi kommer fira i taxi på väg till hotellet. Sticka ut den här genom fönstret och skrika. Vilka festdjur ni är. Ja, vi är riktiga party people. Party animals. Bra, ni får festa hur mycket ni vill i taxin. Grattis, en gång. Tack.